Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Varför är det alltid jag som ska liksom bli tagen med brallorna ner och så säger ni att jag är snuskig? Ni är minst lika snuskiga själva. Det är bara det att jag är den enda som inte skäms för mig. Vi är inte alls lika snuskiga. Vi är snälla och fina. Och som tur är så har vi Johan Wallin. Och det är Bootleg Crazy. Och Johan Wallin är aldrig snuskig. Han har aldrig sagt någonting snuskigt. Nej för fasiken. Det är inte Johan Wallin. Han säger aldrig. Han har bara sagt Ace är dålig. Det sa han på. Och för att förklara för alla varför Johan Wallin var lite tyst på Ace-podden, det var för att han var dålig. Ja. Och han sa inte till oss att han var dålig, för han var överspänd och hade laddat för att få vara med. Ja, precis. Det är inte bra det där att man laddar för mycket, Johan. Nej, men som sagt jag mådde inte bra. Jag hade nästan 39 graders feber och ta en liten pilsner på det gjorde väl inte saken bättre heller. Och för när jag klippte den där så är det jag satt och tänkte så här, nu har han inte sagt någonting på 15 minuter. Nej, jag lovar nästa gång det är live så ska jag vara med på hugget. Ja, det är ju inte live-runda bordsamtal som nej, men nästa man kan gång ta bort allt för mycket grova grejer för att man måste ha någon kontroll. Men nu är det ju Bootleg Crazy. Vilka programpunkt börjar du med? Vi börjar med lite recensioner av skivor som vi har pratat om tidigare, eller som vi har annonserat att de kommer. Och många av dem har ju kommit. Vi börjar med första, den är en Dynasty-platta. Den är från San Antonio i Texas. 19 oktober 79. Och det är en dubbelvinyl som är grön och fin. Det var ingen snygg färg det där, för fan. Tyckte du att det var snygg färg det där? Ja då, för fan. Sofia, det såg ut som snorlobba. Någon riktig dagisförkylning. Nej. Och så fick man även en poster till den också. Ja, vad är det för bild? Det var snygga bilder också. Fast jag vet inte om bilderna är från spelningen. Eller är det bra kvalitet på bilderna? Ja då, det är det. Det är bra. De är inte pixliga eller något sånt där. Nej, de är riktigt skarpa. Så, jag kan säga bara när du ändå pratar om bilder att mitt favoritprogram Photoshop som jag jobbar de har släppt en uppdatering på den här AI rättar till och kompenserar. Och så tog jag en bild från de här bildbolagen som har, så de lägger ju såna här grejer på bilden. Det var inte bra. Jag skrev ta bort de där dumma texterna och rätta till det. Så gjorde den det. Och det gjorde den. Bling! Och så shit, nu har jag köpt bilder utan. Ja. Jag satt och tänkte det där var ju inte bra. AI kan ju göra mycket dumt för vissa bolag då. Så det är lite häftigt om man säger så. Det var en snygg affisch. Det var en snygg affisch i alla fall. Ja, då, absolut. Men det är roligt när man får lite sådär extra på vinylerna. Så är det ju. Men fick du någon gåshud utav albumet? Nej, utan det är ju som sagt var i slutet av Dynasty-turnén och då som jag har förstått det så var det väl inte så bra stämning mellan bandmedlemmarna. Så att det är väl inte riktigt den här gruppkänslan infinner sig väl inte under konserten. Men annars är den helt okej. Peter Criss är helt okej. Men det är väl ingenting som sticker ut just från den konserten utan det är väl en dag på jobbet så att säga. Man gör det som man förväntas göra på scenen. Helt enkelt. Men det hade ju varit häftigt att se den i alla fall. Ja, men det är ingen udda låt eller någonting utan det är liksom standardsätt. Hade man plockat bort allting som var lite roligt i showen redan på slutet? Då? Ja, de körde väl likadant ända fram till de slutade.
Det var väl mer att de hade väl stora förväntningar innan turnén började som de fick skrota. Ja, det är sånt är alltid tråkigt. Ja, nej, så är det ju. Man trodde till exempel att man skulle spela, 4 eller 5 kvällar på Madison Square Garden. Det blev 2. Det är väl bara en enda gång de har lyckats med någonting så här stort. Det var väl 96, va? Ja, då körde de ju 3 kvällar var det, va? Ja. I juli. Ja, det är väl det enda gången de har gjort det i Madison Square Garden. Ja. Ja, nej, men det är klart. Vi gillar Kiss, de tänker stort och sen att det inte alltid blir som de själva tror eller tycker. Det har vi ju lärt oss med åren. Jag köpte även en CD också som är från Largo 75. Det är de där som använder samma jävla albumomslag till alla. Ja, det är ju en soundboard. Alltså? Ja. Är det en äkta soundboard eller någon? Ja, det här är en äkta. Det är ingen jäkla Kissology ljudripp eller något sånt här. Utan det här är en... Men Largo har ju funnits ute tidigare. Då har den också varit i bra kvalitet. Men den här är lite bättre. Men inte mycket. Hör man det? Ja, det gör eller man väl. Eller måste man ha sådana här 10 000 kronors hörlurar? Nej då, det går bra med Biltemas också. Jaha, okej. Då hör man i alla fall. Ja. Så det är helt okej. Nu kommer någonting häftigt. Nu kommer någonting häftigt här. Titta. Nu har vi en 74 ifrån Hammond. 18 oktober 74. Ja, jag känner igen omslagen på de här för jag har lagt in dem i videon för. Titta. Den som är nykter noterar att på första sidan så börjar man med Firehouse. Men det gjorde man ju inte i verkligheten utan jag tror att det är Doos och Strutter som fattas. Det är tråkigt. Ja, så den här är inte komplett men det är bra ljud för att vara en 74. Men är det så här icke-kompletta shower, är de eftertraktade då? Ja, så är det ju. Är det det? Jaha, okej. Och vinylen ser ut så här. Men den var lite rolig. Den var lite häftig, spräcklig. Är det guld eller? Ja, det är lite guld, vitt. Citronformage. Ja, det är väl en liten som har blivit lite dålig om man säger så. Ja. Men jag har för mig att den här kom ut efter den här så kom den ut komplett. Men med ett annat omslag. Men jag tyckte eftersom jag ändå har redan köpt den här så kände jag att nej, jag köper inte en vinyl för 600 kronor igen bara för 2 låtar. För Doos och Strutter har jag hört förut. Ja, men inte från det stället. Nej. Men det kanske är helt annan ljudbild. Ja. Vi hade en poster också. Det är en affisch med också. Oj. Så ser den ut. Fina. Men det är inte det fel. Det var en snygg bild, det är fel turné. Ja, det här är ju... Det är klart. Oj, vilken snygg bild. Det där var en snygg bild. Det där har ju Gene Simmons den mörka rustningen också. Ja. Från 76 där, som var mycket snyggare än den här högblanka eller den blankare silvermatta som kom. Tyckte bättre än den där mörkare. Jag tror att jag kan gissa lite grann och säga så här. Att de hade 2 stycken grejer de skulle ge ut samtidigt. En 76 och en 74. Ja. Och sen när de skulle stoppa i 76-affischerna så hamnade de i 74 bootleg. Det är vad jag tror. Så kan det vara när man har praktikanter. Ja. Vi har en... Praktikanter. De gör ju sitt bästa. Ja, det gör precis. En affisch till varje. Här har vi också en 74 ifrån Washington. Mars 74. Där man spelar på det här berömda stället Bayou i Washington DC. Jag har sett det där omslaget. Jag följer nu en Facebooks-grupp där när de lägger upp såna här grejer. Och jag tyckte inte det där omslaget var snyggt. Nej, den heter Flooded by Blood. Och så är ju såklart vinylen är ju... Det är vätska i eller? Nej, den är väldigt tunn, den är genomskinlig så att säga. Okay, Men man kan ju... Den var ju snygg i alla fall, vinylen där. Man kan ju säga att The Bayou är ju ett klassiskt gammalt jazzställe. Det är en väldigt, väldigt liten, alltså det är nästan klubbspelning. Där Kiss spelade faktiskt 2 set den här dagen, men vi har bara tyvärr en utav dem inspelad. Den andra har jag aldrig hört talas om att den existerar.
Så... är det där ett måste att ha i samlingen? Ja, jag tror att om inte jag är helt ute och cyklar fel så tror jag att det är sista gången. Det är någonting med Acrobat om man kör den långa versionen för sista gången. Eller om det var sista gången totalt. Jag tror att det är den långa versionen som man aldrig spelade igen efter den här kvällen. Nej, den försvann sen då. Och men då fortsätter vi väl på 1974, Long Beach. Det där är också en grupp som har använt samma tema på omslagen. Ja. Den heter Silver Bandits. Ja. Det är ju en radiospelning som har varit ute i många herrans år. Fasiken, man fick affischer tydligen på allt. Jag har inte öppnat och tittat, Johan. Oj, titta. Det är klassiken. Ja. Nu blir det fina grejer. Är inte det där första promobilden eller vad fan det var för någonting som de skickade med? Den där oj. Är det där en riktig affisch som fanns? Nej, det tror jag inte. Ja, jag vet inte om det här är en konsertposter man har gjort. Nej, de har aldrig använt den där bilden på konsertposter. Nej. Det står ju Long Beach. Friday. Den är snygg den. Ja. Men vad häftig den där bilden. Men finns den där bilden i färg? Eller är den fusket färgad den bilden? Nej, men den var inte den här bilden med i poster. Någon snarlik skulle jag säga. Ja. Och jag tror ju att det är från den snarlika i poster som vad heter han? Författaren till boken Snöret. Han som då berättade om Kiss-konserten på Gröna Lund när Peter kniven och allt det. Peter kastade en växel. Ja, den var bra. Ja, men vi måste ha högläsning ifrån den här boken någon dag. Den är så fantastisk. Den är riktigt nu är det vit eller är det silverfärg? Nej, det är en vit vinyl. Och, men inte helt vit, det är lite mörka fläckar. Ja, det är lite färgpigment i. Den som förut så hade vi ju inte sista låten Baby Let Me Go. Men den är med här. Den kan ha kommit ut tidigare också. Men jag vet första kassetten jag fick ifrån Long Beach, då var Baby Let Me Go inte med. Hur var ljudkvaliteten på den där då? Det är ju en radioinspelning så det är väl inte top notch är det väl inte, men det är helt okej ändå för att vara 74. Det värsta är att man lyssnar på de där gamla giggen så blir jag blir alltid så förvånad på energin i bandet. Ja, det var en energi. Att de var mer tajtare än vad man tänkt sig för att det har ju bara gått så jävla kort tid och ändå är man så jävla tajta. Vet sina roller och alltihopa. Så de var hårt drillade som fan. De där absolut. Nej, men de var ju kända just för att de var väldigt energiska på scenen. 73, 74, 75. 76 var de väl det också. Sen 77, men då började vi tjäna lite pengar. Så då kan vi ta det lite lugnt istället på scenen. Men den här är inte så jätteny. Destroys Anaheim. Det är ju den här klassiska spelningen av Anaheim i augusti 76. Snygg färgbild på den i alla fall. Men annars väldigt tråkig framsida. Den är det är så snygg bild och så har man inte gjort någonting med det riktigt. Och den ena vinylen ser ut sådär. Vilken ful etikett det var på den. Ja, men det var lite snyggare. Ja. Jag måste fråga dig en sak. Men varför var det Ace med äldredräkten på den? Nej, det här är jean. Det var jean, okej. Men det är 75-dräkten ändå. Ja. Varför är det fel dräkter och skit? Ja, du får fråga våra kära. Nej, sånt där irriterar mig jättemycket. Ja, jag kan tycka att det blir märkligt också. Men... Marco, det var den bilden de hade. Nej, det finns... Det där är ju nytillverkat. Det finns ju hur mycket bilder som helst. Men jag undrar faktiskt jättemycket ett par saker här nu. Ja. Först hade du Long Beach. Long Beach har funnits... Alltså jag upptäckte det här med Bootlegs 1976. Då fanns den. Ja. Och det står Anaheim, också klassiker. Den fanns då. Ja. Men det måste ju ändå vara som så. Någon sitter på någon slags master på de här. Och sen så har det kommit 70-11 nytryck på de här. Hur hittar man rätt? Vilken Destroys Anaheim är det man ska ha ett album?
Det finns ju en CD, en soundboardinspelning som kom ut från Anaheim. När kom den ut? Kan den ha kommit ut i mitten på 90-talet? Slutet av 90-talet. Det är ju absolut den bästa. Nu kommer jag inte i stunden ihåg vad den heter. Men det är en CD och den är komplett. För de här gamla Destroys Anaheim Part 1 och Part 2, då hade de ju kastat om låtarna. Där de spelade ju inte de låtarna, så det är lite irriterande att lyssna på en konsert som man vet att nej, men den här låten kommer ju inte nu. Och så fattas det ju för att man fick ju inte plats med hela konserten, tyvärr. Så kunde det vara med 90-banden. Ja, så är det ju. Det är lite synd. Det ska ju vara helst till alla. Och så har vi här då från Paul Stanleys soloturné 89 så har man hittat en soundboardinspelning från Toronto. Oj. Riktigt bra ljud fick jag hem förra veckan. Och det är titta. Lila, rosa vinyler. Oj. Men fula etiketter som fan. Ja, de kunde jag får ringa till dem där och säga att det går att göra snyggare etiketter. Ja, nej, men Toronto har också varit ute i många herrans år, men det har varit lite halvtaskig kvalitet på ljudet, så att det här var ju en uppgradering helt klart. Och det är en dubbel... Är det unika låtar, någonting speciellt? Han kör väl Move On och sånt här, har jag för mig på den turnén. Ja. Gör han inte det? Move On? Jo, det gör han. Nej. Gjorde han inte det? Jag hade för mig att han drog några utav soloalbumen. Han kör i Tonight You Belong To Me. Och så kör han Wouldn't You Like To Know Me. Och sen den bästa, Let's Put the X in Sex. Oj. Nej, Johan, nu får du kamma dig, Johan. Den där är inte bra alltså. Marco, den är bra, den låten. Ja, är så tramsig. Och så fick vi en liten poster till också. Oj. Ja, det är den där tecknade bilden, så fanns den där på någon t-shirt eller vad är det för någonting? Ja, jag vill också minnas att jag har sett det här, inte att det stod Toronto, men att bilden på Paul känns... Bilden är ju inte så jävla snygg egentligen. Nej. För men den hela med, ja, det är snyggt, bra tryck på den också. Ja. Och jävla papper är det också. Ja, fan. Nu blir det lite glad i alla fall, Marie. Ja, men de lägger ju ner otroligt jobb på dem där. Visst, de tar bra betalt för dem, men det kostar ju tillverka dem, så jag vet inte fan om de går med så jävla mycket vinst egentligen. Och här hittade jag också en gammal, men det är ifrån Houston 76 som heter Flaming Youth. Är det standard att man ska ha med jean på omslaget när man inte vet vad man ska göra? Fan, det här är ju 3:e skivan med bara jean på omslaget, eller 4:e till och med. Jo, men han var ju den mest fotograferade medlemmen på 70-talet. Ja, men de andra kan ju se coola ut också, men man ger ju ingen chans. Bueso Quades El Elmas. Jaha. Det var ju bra etikett. Jättemärkliga etiketter. Ja, det är eld och grejer. Ego. Ja, nu... Nej, det var inte eld. Nu kom det någonting annat. Jo, det brinner i en stad där. Ja. Är det barbecue? Ja. Det står BSQ, men det ska stå barbecue. Ja, jag förstod inte riktigt vad det där till för skivan. Men...
Och så kommer vi till det crème de la crème. Jaha, nu är det någonting stort här nu. Vad är det för någonting som är crème de la... Det här var ingenting alltså, ändå har du lagt ner stora pengar på det. Vad är det där för någonting? Det här är en Hot in the Shade-box med 2 inspelningar ifrån Ashbury Park och Detroit. Den där bilden hade varit snyggare till omslaget än den som själva gjorde. Det hade ju kunnat blivit... Ja, det hade varit ett snyggt omslag. Man fick inte så mycket lull tyvärr med han, men han var väl för billig för det. Nu får vi se här. Vi kan titta på en av skivorna. Det tyckte jag var lite häftigt med solglasögonen där. Ja. Så det är 4 blåa vinyler. Det finns gula också. Ja. Men jag har inte haft tur med gula vinyler. Jag tycker de blir repigare fortare. Jag vet inte varför. Jaså? Är det någonting du har bara en känn eller är det så? Är det fakta på det? Ja, jag har ju haft flera stycken. Och så fick man en liten booklet också. De där böckerna är alltid roliga. Och så har vi Leon. Swingsen. Så det här var lite bilder och sånt från turnén. Men är revbensbilden med där? Nej. Han har ont i revbenen där. Och så fick man ett litet vykort med Eric Carr. Oj. Då står det att den är limiterad edition, 300 numrerade kopior och jag har nummer 185 av 300. Så, du ser Bernt, det är limiterat också. Nej, men det är precis som Magnus sa på Zombie Records. De här boxarna, de trycks ju oftast i 50-100 exemplar. Och är du inte med från början, då får du betala det dubbla. Ja. Om du har tur. Ja, precis. Eller får du betala tredubbla. Men de här kommer ju inte med i reklambladet från Hemköp. Det står aldrig några jävla boxar. Nej, jag tycker det är dåligt. Jag ska prata med Ginsa också, tycker jag kan tänka. Det kommer aldrig någonting så att det är lätt att få tag på sådana här boxar. Ja, nej. Som sagt, man måste ha lite kontakt. Men vilken var guldkornet utav alla? Var det här sista? Ja, nej, men jag är faktiskt nöjd med alla. Alla har sin tjusning. Som sagt, det kom ju väldigt mycket som vi inte ens visste existera. Frågan är varför det kommer förra året och i år. Vad har alla de där inspelningarna varit tidigare? Det är liksom lite märkligt. Ja, det är väl någon gubbe som har börjat läcka då. Ja. Som tycker att Kiss är slut. Vara så här enkelt? Ja, kan det vara så här enkelt att de tänker, men nu har Kiss slutat turnera. Folks intresse börjar att svadna. Nu gäller det att trycka ut allt nu, medan det finns ett intresse. Jo, men de är ju rädda för det många. Så att det är väl därför de kastar ut sig hur mycket grejer som helst då. Ja. Nej, men vad kommer hända med de där skivorna nu då? Ska du lotta ut dem nu eller ska du sätta dem bakom i ditt arkiv där och sen kommer du aldrig lyssna på dem? Jo då, jag ska lyssna. Jag har lyssnat igenom alla en gång såklart. Ja, du har lyssnat en gång. Annars är det svårt att recensera om jag inte har lyssnat på dem. Nej, men jag lyssnar gärna på vinylbootlegs, absolut. Så att de kommer nog spelas ett flertal gånger, tror jag. Nu måste vi bara fråga här, när du lyssnar, går du ner i ditt cave där och lyssnar? Hur lyssnar du, med hörlur eller högtalare? Både och. Jag satt på lördag kväll så satt jag och lyssnade på Dress Rehearsals från Hot in the Shade och den är inte så jättebra ljud så man hör faktiskt lite bättre när man sitter med hörlurar. Och klockan var ganska sent också så jag vill inte väcka upp alla andra i huset heller. Så att det är både och. Är det en inspelning med dåligt ljud då tar jag hörlurarna. Sitter du och antecknar då små notislappar i skivorna? Där hostade Eric Carr till. Ja, nej, men jag skriver gärna. Jag har ju mycket brända skivor, bootlegs, och då skriver jag gärna låtlister på varje konsert. Okej. För då brukar jag göra en liten markering om det är på någon konsert att det är någon udda låt eller så slipper man gå igenom alla 242 konserter från 88 till exempel om man vet att man var ute efter en. Så det gör jag gärna för det tycker jag det är kul att hålla ordning och reda på skivorna. När det är en riktigt bra dag, solen skiner, ölen är kall i kylskåpet och allt det här och det går ner och är avslappnat. Vilken konsert är det som hamnar på då utav alla dina konserter?
Ja, det är väl Stockholm 88 då, eftersom den kom ut på Soundboard för 12-13 år sedan. Ja, den är ju klassiker. Eftersom det var min första kyss med bandet live, så det är klart att den spelningen ligger ju väldigt varmt om hjärtat. Men annars så älskar att lyssna på Gröna Lund 76 till exempel. Men när du lyssnar på den här från 88, får du så här... Jag får väldigt mycket. Om jag har varit på en konsert och jag lyssnar på den igen på någon i piratinspelning och sånt här, så får jag oftast att jag ser konserten framför mig. Ja, jag har jättesvårt för jag har liksom bara såna här små minnen att jag stod säkert som en fågelholk med munnen öppen de första 55 minuterna tills någon stängde min mun och sa att jo Johan, det är Kiss som står på scenen. Du är här, du kan bara njut. Nej, och i och med att det finns ju ingen filmat. Det finns ju bara första låten som filmades professionellt. Så att jag har... Lavganja från, vad heter hon? Night Flight, ja. Fy fan vad bra den är. Scandinavia. Ja, Marcus, ska du passa på att berätta varför man ska ha en sån där tröja? För det finns... Ja, det här är så här som gör att Bernt och jag får pengar så att vi kan gå på Bernts och äta en lyxmiddag. Nej, det var det inte. Det var för att täcka avgifter med podden. För podden har avgifter. Man kan tigga på olika sätt, men jag vill gärna ge en produkt i sådana fall. För jag tycker det känns... Jag tycker för min del att det känns rätt, och Bernt tycker också att det känns rätt. Att man får någonting när man stöttar. Och det jag ska nämna här nu också, det ska komma med att de här nämligen, all vinst som kommer från de här går direkt till Let Me Know. För att vi har blivit sponsrade med de här. Vi får hjälp med att trycka och sånt här. Och de är lite försynta och snälla, och jag kan säga, det kommer jag inte ihåg vad företaget hette, men det låg i Kiruna i alla fall. Ja. Och information kommer där vi kommer tacka. Och det är ju våra kära flygare och Marie Karlsson, Johan Flygare och Marie Karlsson, som har hjälpt med det här, och de gör ju det här för att stötta podden, och det här är ju ingenting som är kommersiellt. De är limiterade alltid. Jag kör inte samma motiv fler gånger. När den har varit så har den varit och kommer aldrig mer tillbaka. Nej. Så att när det gäller Ace så har jag två small och två medium och 3 large kvar. Så att du menar att man måste hänga på nu? Ja, vill man ha någon så är du inte lika stor i kroppshyddan som Bernt och jag, så finns det t-shirtar för dig. Ja. För mycket. Så nu går vi till nästa del. Vad blir det? Ja, jag tänkte bara, det har kommit ut en vinyl med Kiss från Asylum-turnén, och inte den som kom officiellt, utan det har kommit ut från Madison Square Garden. Som inte är en soundboard, men det ska vara väldigt bra ljud på den i alla fall, och den är jättefin. Är det snyggare omslag än den? Ja, som... det är det absolut. Jag går och suger lite grann på den karamellen. Alltså, vet du inte om du ska ha den än? Nej, jag har inte bestämt mig än. Tyckte du att den som Kiss själva släppte var tillräckligt bra? Ja, den har jag ju tyvärr inte, men den går ju säkert att hitta på andra sätt. Nej, jag tänkte jag skulle behålla min där. Ja, du vill inte sälja din så. Nej, för jag slapp tull och grejer. Ja. Så det slutade vid en summa där. Och sen tänkte jag att den är ju rätt så fin. Ja. Och sen var det en annan som hörde av sig så här, vet vi hoppar Johan Wallin av så är jag redo. Ja, just det. Ja, det är bra. Så du har första tjing om jag har bara öppnat lite snabbt fint och tittat. Jag har inte spelat den ens en gång och sånt där. Nej, men den var jävligt snygg, och så tänkte jag, jag kanske ska ha kvar den. Ska du måla den också i de här färgerna som du faktiskt hade målat omslaget på? Nej, jag kan ju skriva ut en sån bild och lägga framför i sådana fall. Jag kommer inte måla den. Det har gjorts många alternativa omslag till den, där har jag sett på. Och sen var det någon kille som började göra liknande omslag till de andra soundboardsen, såg jag också. Jaha. Som påminner om det här, och det har börjat rulla på vissa, om man är på de här
Facebookgrupperna som är lite speciella så kommer det mycket konstigheter där. Som är lite speciella. Inte vi lite speciella? Vi ja, men de handlar om så här, det här som Johan Wallin håller på med, de här mystiska mörka krafterna. Så speciella är inte vi. Djävulsstyrkan och lyssna på skivor baklänges och allt möjligt som de gör. Marco, är du en sån som lyssnar på skivor baklänges? Nej, det behövs inte. Man kan få djävul i sig ändå. Men den här Asylum, så du kommer smyga på den då? Ja, jag har blivit erbjuden att köpa den, men som sagt var Var den dyr? Nej, 600-700. Är det vinyl eller CD? Vinyl, dubbelvinyl. Ja, vinyl också. Oj. Och den sista som jag är från New York 79. Den kommer komma ut i 4 olika färger. Dubbelvinyl, röd, gul, blå och rosa. Då gick gul bort på en gång då? Ja. Hur många olika ska man ha? Frågas det räcker väl med en? Ja, de flesta köper väl någon favoritfärg. Jag ska köpa svart. Ja. Vinyl ska vara svart. Inte några jag tror inte att det är så många som köper alla färgerna. Det blir nog för kostsamt. Men vad ska du med alla färgerna till? Blir du lycklig? Ja. Nej. Men jag tänker på Ace då, de sista. Ja, han är speciell. Han har haft rea på dem också. Ja. Jag märkte det nu när jag gjorde Ace-poddens senaste runda bordsamtalet som vi har haft. När jag letade efter bilder, vi pratade ju om de här. Ja. Då stod det att det var 40% on sale och sånt. Nämen. Och jag tänkte, nu skulle Bernt ha sett. Vilken tur att det har varit on sale redan. Ja. Så han har haft rea på dem, så de har inte gått så jävla bra. Nej. Så är det ju. Du kan inte mjölka samma grej flera gånger, det går inte. Nej, Folk är klokare. Vänta, är det här ett Jans ordspråket? Du kan inte lugga en flintskalle mer än en gång, eller? Eller hur var ordspråket nu? Och hur fan luggar man han en gång om man är flintskallig? Jag vet inte. Man drar i skinnet då. Jag fick aldrig ihop den där. Okej. Så jag tycker att vi lämnar... Ska vi hoppa till det här jobbiga ämnet? Ja, nu ska vi prata om Hot in the Shade. You know, we could take the makeup off. I'll bet you we could take the makeup off and it wouldn't make any difference. You're crazy. You ready me to take the makeup off? You're nuts. Gene, we could take off the makeup. I mean, basically, when we started as a band. We started to play rock and roll. And that's what we could do. That's how we started, and we can keep doing that anytime we want. We could go back and play clubs. Without the makeup? I think you're nuts. Gene, there's nothing we can't do. You're nuts. There's nothing we can't do. I still say you're nuts. Bernt var ju där. Ja. Det gör. Men vänta ett tag nu. Jag sa faktiskt nej. Olle Linderholm, du som hör det här. Jag sa nej, vi ska inte gå på något kiss. Du sa nej, du sa inte nej alls. Men den turnén, den är väl lite speciell ändå, Johan? Ja, det är den ju. Dels så hade ju Kiss börjat titta tillbaka i låtkatalogen. Man började spela mera gamla låtar. Och det började ju vad var det Alex Bergdahl sa? Tokyo 88. Där började nostalgiträsket komma fram igen. Precis. Ja. Precis. Det var ju tur det. Det var tur faktiskt. Ja, och i samband med att Kiss släppte Hot in the Shade-skivan så fick man en ny manager vid namn Larry Mazer. Som hade väldigt mycket åsikter till Paul och Gene. Framförallt så var det, förutom låtarna, men att de skulle liksom hoppa över de här gamla grejerna som att slå sönder gitarrer, att Gene skulle sträcka ut tungan, utan det där menar han på att det där är gammalt, hitta på något nytt istället för att liksom kunna konkurrera med banden. Vilka skulle de konkurrera med då? Ja, men alltså hänga med de här banden som var poppis, och därmed så tyckte väl folk... Men de var ju 10 år äldre. Ja. Ja, fan. Men han försökte väl i alla fall, Larry Mazer. Så att, och sen så fick vi ju lite låtar som inte var spelade på många år. Come On and Love Me till exempel. I Want You. Oj. Så att man började ju rota lite grann i katalogen vad man kunde spela. Men som sagt man skulle egentligen ha spelat redan den 21 och 22 oktober 89 i
Melbourne. Alltså strax efter skivan kom ut, men det blev ingenting utan det ställdes in. Jag tror inte att det ägde rum överhuvudtaget, så att det var inte Nej, för det där är lite roligt. Jag har sett nämligen en annons Hot in the Shade där det stod där Coming World Rock. Det eventet hypades som World Rock 1989 och skulle tydligen vara en 2-dagars event. Ja. Men jag menar att Kiss annonserade i amerikansk press för Hot in the Shade och då stod det där World Tour. Ja. Det vart ju aldrig någon World Tour och jag diskuterade det med Niklas och jag vet att jag har visat den bilden till Niklas och han sa, fan, då har inte jag tänkt på att det står där. Alltså, att tanken fanns ju där. Ja. Som i Australien och alltihopa, men det vart det ingenting. Vad var det som stoppade det? Ja, var det ekonomin igen? Ja, man skulle väl egentligen ha gått ut tidigare på turné, men då var det ju det här dilemmat 1989 att Kiss sålde ju inga skivor. Man trodde ju stenhårt på Hide Your Heart. Man spelade till och med in en video och släppte en singel. Ja, det förstår inte jag. Men det blev ju tyvärr ingen framgång förrän man släppte singeln Forever. There's no denying when I look in your eyes. Girl, I'm out of my head over you. And I lived so long believing all love is blind. But everything about you is telling me this time it's forever. This time I know it, there's no doubt in my mind. Forever. Until the life is true. Girl, I've been loving you forever. I hear the echo of a promise I made. When you're strong, you can stand on your own. Those words grow distant as I look at your face. No, I don't want to go it alone. I never thought I'd lay my heart on the line. But everything about you is telling me this time it's forever. This time I know it, there's no doubt in my mind. Forever. Until the life is through. Girl, I've been loving you forever. Yeah. Så att man kan väl säga att tack vare Forever så kunde man finansiera en turné i USA. Och en ganska stor... Men Hide Your Heart, vart den dålig tack vare att Anders Tegnér var uppe på taket Ja, samtidigt? han kan ju ha haft bidragande Alltså, dåligt omen vart det på bandet. Ja, han kan väl ha... Ja, han kan väl ha sagt något eller gjort någonting. Eller bara närvaron som gjorde att... Ja, han passade ju Gene Simmons son där. Ja, precis. Jag får fråga Anders på lördag vad som hände egentligen. Varför förstörde du Hot in the Shade? Ja, precis. Varför förstörde du den skivan? Nej, men det var ju därför, som sagt var, det var ju Forever som gjorde att man kunde sticka ut på en turné. Ja, den var ju stor hit. Ja. Vi pratade om Larry Macer och alla de här grejerna som man tyckte, nej, ni måste förnya er. Var det då Larry Macer som gjorde att man plockade bort det här klassiska You Want It The Best innan konserten? För det har man ju inte, i alla fall inte nej. Troligtvis var det väl han som gjorde det. Om man skulle förnya, då kan man ju inte ha det. Nej. Jävla dumt, så usch vad dumt. Troligtvis så hade väl han några punkter som han pratade med framförallt Gene och Paul, där han tyckte att det här har ni gjort nu sedan ni började, det här kan vi göra någonting annat. Och det ska man väl säga, det är väl, han var väl engagerad så att han ville ju bandet väl.
Och tyckte väl att nu var det dags att liksom vända på sidan och hitta på lite nya saker. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det låter som så här kommunalpolitiker som ska stöpa om någon organisation och så ska det omplaneras och alltihopa. Och så vart det pannkaka ut alltihopa istället. Jag kanske inte riktigt håller med där. Men, jo, de är experterna ska göra någonting nytt och sånt. Det är Nej. I mina anteckningar. Totalt gjorde man 124 spelningar på den här turnén och det är rätt mycket det. Ja, det är mycket. Och genomsnittet om man drar på besökande så var det 6 589 personer per konsert. Inte det är ganska bra. Och då säger många så här att men vad fasiken, det är inte mycket. Jo, men om du går tillbaks till 80-talet så när kom det något känt hårdrocksband på Hovet till exempel så var det inte 8000 varenda gång. Det kunde vara det var det. 5000, det kunde vara 6000. Det var liksom den typen av antal biljetter man sålde i början på 90-talet. Att det var, men det ansågs som att då var man ändå liksom ett band som folk lyssnar på. Ja. Accept och sådana drog väl inte en jättepublik? Nej, så är det. Och det kommer jag ihåg när man har varit och tittat på dem på den tiden på 80-talet. Det var ju inte så att det var proppfullt med folk. Det var det aldrig. Nej, jag vet att jag var på Accept 86 måste ha varit på Russian Roulette-turnén på Hovet och det var ju inte fullsatt. Nej. Det var inte långt ifrån. Det var nästan mera på Kiss 88 än vad det var på Accept. Då var det mycket. Det var väldigt mycket på Kiss 88 kommer jag. Om man inte tittade med färgade ögon och tyckte att det var mycket. Nej. Jag upplevde så mycket mer folk i alla fall. Och samma sak så var ju på Mötley Crüe också 86. Det var ju inte heller knölfullt med folk heller. Men det var väl ungefär där hårdrocksbandet, det var det de sålde. Iron Maiden, Judas Priest och alla de här. För det var ju många band som konkurrerade på den tiden och de kom ju väldigt ofta. Det var ju ofta så är det ju. För att alla hade nog inte råd att gå på konsert. Fast det var billigt så kostade det fortfarande pengar. Ja. Så det var ju inte att alla spelar på Ullevi. Nej, det är långt ifrån. Jag roar mig med här. Ibland så köper jag sån här, vad ska man kalla för, klippkort till tidningsarkiven för att slippa åka till Kungliga biblioteket. Och just nu så har jag ett på Aftonbladet så att man kan gå in och titta på gamla tidningar från när det begav sig. Och jag har varit och tittat nu på 84, 85, 86. Jag blir förvånad över så in i helvete mycket hårdrockband som kom till Sverige under de här 3 åren. Så är det. Ja, och alla kom ju då. Det var ju jättepoppis. Hårdrock var ju så jävla stort helt plötsligt. Ja. Och alla kom de till Isstadion. Eller Hovet. Och det var bra ställe. Det är inget fel på Hovet tycker jag. Nej, jag tycker... Det ser väl ruggigt och tråkigt ut men jag har mycket bra minnen från Hovet. Och det fanns ju inget annat. Jag menar, Globen kom 89. Nej. Och de här jag har mycket sämre minnen från Globen än vad jag har från Hovet. När det gäller ljud. För Globen hamnar du på fel plats där så är det ju inte roligt. Nej. Så studsar ljudet något frenetiskt och det blir bara uff. Ja. Inget roligt. När du menar de här när du hamnar upp i himlen nästan, du ser Gud. Men du menar alltså Marco att om det dög för Beatles 64 i stadion då duger det för Kiss 84 också? Ja, det jag tycker inte i stadion 84, det är ju mäktigt. Det är ju jättebra. Absolut. Så är det. Så det ska du inte... I-stadion är en klassiker. Ja, jag har till och med en t-shirt där det står The Kiss Years Hovet. Och så står de här klassiska spelningarna på dem. Är det? En hyllning. Det kanske jag ska ta fram igen och göra som en hyllnings-t-shirt på Let Me Know. Ja, det kanske ska vara roligt. Eller sa du inte det att du åker bara upp dem där? Ja, men jag har aldrig tryckt den där. Den var till salu på en amerikansk sajt och sen var det ju Kiss-logga på den. Då var de ju hybris och det får du inte sälja. Det var en tid som det gick alldeles utmärkt innan de var jätterädda. Ja. Det finns en tröja du borde ta fram och jag tror att framförallt musiker vill ha den här. Och det står någonting i stil med att ursäkta mig att jag ser på konserten medan du pratar med din kompis. Nej, vad var det för tråkig t-shirt?
Ja. Men det där, jag vet en som skulle köpa den. Ja. Det är Alex Bergdahl, han skulle ha det. Ja, jag skulle nog kunna köpa den. Och jag förstår det. Det finns ingenting värre att hamna bredvid någon som ska analysera sönder en konsert. Om du inte själv är med på analysen som vi gjorde med Animalize, att vi har gått ut att vi ska analysera, men hamna på en konsert och så är det negativ också. Ja, titta, nu spelar han fel på gitarr. Så då har jag lust att ta fram en hagelbössa och sen bara puff. Man använder ju en sån här swing som fick namnet Leon. Han var 40 fot. Hur många meter är det? Det är ungefär lite över 12 meter. Oj, det är ju högt för fan. Ja. Och så gjorde de ju entré då att de kom ut ur munnen. Varför ska de komma ut ur munnen? Ja, nej. De kom men sen gjorde de ju så här laser där också. Ja. Han pratade ju även i God of Thunder också. Eller ja, just det blir såna här ljudvågor. Ja. Så att Sphinxen, och den fick vi faktiskt se 92 också i England när man gjorde en liten premiärturné för Revenge. Ja, som aldrig varit någonting mer än det där. Fan. Nej. Jävla Men svek. jag har skrivit upp lite saker, lite händelser som händer under turnén. Man började, nu ska vi se här så allting blir rätt. Man gjorde första spelningen den 11 mars 1990 i Galveston, Texas. Men det var ju en sån här gratiskonsert som inte var, de körde 6, 7, 8 låtar. En liten minishow. Var det en festival då? Eller? Nej, det är typ dress rehearsals. Att de ville väl testa, så att säga, scenbygget med publiken och se att det funkar, liksom hur folk reagerar när det händer saker och så vidare. Och sen har vi en annan underbar, den 14 april spelar man ju Ashbury Park. Och den finns faktiskt filmad. MTV var faktiskt att filma den. Och den är ganska rolig, för där spelar de Fit Like a Glove och
Genes bas slutar fungera när man har börjat låten, så han kommer av sig helt enkelt, att han sjunger ingenting. Utan de fortsätter spela och sen så bryter de och Paul går ut och säger att det gör ingenting om basen låter igenom förstärkaren. Förmodligen var det en känga åt ljudtekniken. Ja. Så man sparkar igång den igen och jag vet inte om Gene är på dåligt humör och inte vill sjunga, för då är det istället på Stanley som sjunger Fits Like a Glove istället. Alltså han sjunger inte bara refrängen, utan han sjunger alltså låten. Try it again. We're trying something different. We're trying to put a bass guitar through a Marshall amplifier, which is pretty scary. I guess that's what spontaneity is all about. Och han kan låten också. Ja, men jag har fått för mig att när man tittade på Animalize-spelningen där, han verkar gilla den låten. Ja. Så, det är någonting som han tycker om där, lite snuskigt och så. Ashbury Park är ju också unik för att det är första gången man kör Betrayed, som var med på Hot in the Shade-skivan, Genes låt. Som, ja, den var ju du begeistrad över. Ja, som försvann tyvärr ganska omgående. Ja, det var väl inte så konstigt. You will
Nej, jag tycker... Jag tycker det låter för sig... Ärligt talat John, du vet varför den försvann. Ja, de tyckte väl inte den var bra live. Nej, men, vänta pojkar. Jag har en låt som jag aldrig vill höra som heter I Still Love You. Som de envisas med att köra hur mycket som helst under vissa turnéer. Menar ni att man kunde önska bort låten och så försvann den? På samma sätt men om det inte var någon respons från publiken så försvann den. Det var väl ingen som sa det. Eller att de inte tyckte det var roligt att spela. Eller något sånt. Då brukar den också försvinna. Ja. Det måste vara antingen så. Så vi kan väl säga att Betrayed spelades 2 gånger live totalt. Har du båda versionerna? Ja, för de finns faktiskt på inspelning. Den andra är i Reseda, Kalifornien. Där spelar man också den och det blev sista gången man körde den. Och där kör även Eric Carr Little Caesar-låten. Som plockades bort sen till turnépremiären och kom aldrig åter. Ja just det, den togs ju bort på en gång. Ja. Vad var det man inte tyckte med den? Har det sagts någonting någonsin? Nej, det kan väl vara att de tyckte väl kanske att det inte passade in i sättet. Den var svårplacerad. Det är ju lite grann upptempo-låt. Men det kan ju vara att de tyckte att den passade inte in i setlisten. Kan ju vara. Men man har ju haft andra konstiga låtar. No. Eller så var det liksom att det var en fnurra på trån mellan Paul och Eric. Att Paul såg väl sin chans att trycka till genom att säga att du får inte sjunga din låt. Nej, jättetråkigt. Det är lite tråkigt. Han hade faktiskt förtjänat det hade varit troligt om han hade haft en sån låt i alla fall. Så att det var lite tråkigt tycker jag. Så den 4 maj i Lubbock i Texas igen, då går premiären, alltså då är turnén officiellt igång. Nästan 9700 på premiären på en arena som tar 10,5. Ja, det är bra. Så att det är väl helt okej. Det är helt okej. Sen har jag jag har fått reda på att det har ju sagts i alla år att det var Paul och Gene som tyckte att men det där med trumsolo, det är liksom passerat. Men sanningen var att det var faktiskt managern Larry Mazer som hade ett samtal med Eric Carr. Och tyckte att Eric var en fantastisk musiker, en fantastisk trummis och en fantastisk människa. Men han sa det att jag tror att vi hoppar det där med trumsolo, va?
Ja, det där låter som väldigt dålig personalprat. Och det mottogs ju inte så bra. Men var det hans idé eller kommer idén från någon annan? Det är ju det som är frågan. För att han är budbäraren till tråkiga. Eller så var det så att Paul och Gene tog in honom för att styra upp skutan så att säga. Och de har pratat väl om han än idag. Att han kom med väldigt mycket idéer till bandet. För han kände till bandets historia. Och så var han väl även inne på vad är det som funkar idag 1990. Det funkade 77 så funkade en sak. 1990 är det liksom en annan arena så att säga. Men de pratar sig varma om det här Larry Maser. Alltså. Ja, men han verkar vara... Det finns Three Sides of the Coin som jag absolut inte lyssnar på. Men han är faktiskt med där man pratar just om Hot in the Shade-perioden och även Revenge-perioden och i samband med att Eric Carr blir sjuk. Där han egentligen, som jag inte har förstått, att han har ju ingenting att tjäna på, men han går in faktiskt och försvarar Paul och Gene för alla anklagelser att de behandlar. Ja, men det där togs ju så illa vid sig för det vart... det vart ju så konstigt alltid. Ja, det höll han ju med om att det var ju andra som tryckte på den här ekonomiska biten. För det kostar ju fruktansvärda summor pengar i försäkringspengar att ha någon som ligger på ett sjukhus. För då så funkar ju systemet i USA inom sjukvården. Och, så det var säkert många som höll i trådarna där och kom med förslag att ni måste göra av med honom för att han kostar företaget alldeles för mycket pengar helt enkelt. Jag tror inte att Paul och Gene ville det. Man hade säkert kunnat spara någon annanstans. Men det var absolut. Men det var en lätt kostnad att ta bort. Ja. För den syntes ju så väl. Så är det ju. Och jag tror tyvärr att vi kommer nog inte få alla fakta på bordet kring vad som hände egentligen med Eric Carr när han blev sjuk. Det är en obekväm fråga för jag tror inte att Paul och Gene skulle redovisa exakt, utan Paul har ju i alla fall sagt att hade han vetat att Eric Carr inte skulle överleva, då hade han agerat på ett annat sätt. Och som sagt vi är människor, vi agerar olika när det händer något sånt här att handlingen kanske blir fel mot vad man egentligen ville eller tänkte. För Larry så var Paul och Gene väldigt ledsna över att Eric var sjuk. Ja, det kan jag tänka mig. Jag tror inte de var kallsinniga. Att de tog väldigt illa vid sig av det som hade hänt. Det var ju många som gjorde en stor sak av det där. Ja. Och det var ju inte de själva, för de var ju väl bara mer en obekväm fråga. Så är det ju. I det hela också. Så jag och sen när någonting blir obekvämt, då kommer ju mycket gånger många konstiga förklaringar. Ja, så är det ju. Det är ju det som blir, det ser vi ju dagens politiker som gör saker. Då kommer det är aldrig någon som säger, det var fel, tyvärr, jag ber om ursäkt. Nej då. Det kommer så här konstiga förklaringar, så blir det bara värre och värre och blir en snöboll utav det hela. Ja, så är det ju. Till slut. Sen är det nog många som var frustrerade, arga över vad som hände. Det verkar ju vara som i alla fall, vad heter hon? Carrie Stevens, Eric Carrs för detta flickvän. Ja. Men som sagt var, vi har inte kommit dit ännu. Han ska ju ha en turné att spela här nu. Ja, precis. Under the Gun från Animalize-plattan var ju med här i början, men den försvinner i början på sommaren i juni. Det är synd, för det är en bra låt. Av någon anledning. Den var bra live när vi tittar på video. Det var jävla bra tryck i den faktiskt. Ja, absolut. Det är en bra låt. Sen har vi alldeles för lite. Sen har vi en rolig händelse som händer i Toronto. Man headlinade tillsammans med Whitesnake i Toronto. Lite märkligt, man hade alltså Whitesnake, Kiss, Slaughter och Little Caesar. Inte låten utan bandet. Nej, bandet, ja just det. Och den ryms, du ska se vad arenan heter. CNE Stadium heter den i Toronto. Det ryms 15 000 och det var 13 262 betalande. Ja, det är ju rätt, det är ju bra. Ja, ändå, men jag tycker ändå att det borde vara fullsatt.
Då hade vi lite problem här med David Coverdale, sångaren i Whitesnake, som hade lite storhetsvansinne. Så att Larry Mazer rök ihop med David Coverdale för att Kiss fick inte använda vissa saker, utan Coverdale hade sagt... Det är den konserten. Ja, precis. Ni får inte använda pyron, ni får inte göra si och inte göra så. Och det tände ju Larry Mazer, vart ju förbannad, och han säger än idag, efter den här händelsen så har han inte pratat med David Coverdale någonsin. Nej. Paul går däremot upp på scenen och gör narr utav Whitesnake. Kanske inte heller var så genomtänkt. Det var i stundens hetta. Men det blir en osämja där i alla fall mellan Kiss-lägret och David Coverdale. Jag tror de andra i Whitesnake hade nog inte så mycket att säga till om. Nej. Så det var väl lite tråkigt att man inte kunde samsas. Var han rädd att de skulle ha för bra show då? Ja, eller så hade han ju, ska se, det här är ju 90. Men Kiss hade ju en enorm logga redan på den här tiden. Ja. Den var ju gigantisk, den där jävla loggan. Det var väl det här rockstjärnesyndromet. Ja, någonting gick fel där. Så att, det var lite spännande här. Och den finns faktiskt en ljudupptagning från denna spelning. Och den har jag faktiskt inte, tror det eller ej. Nähä, okej. Så att den ska jag försöka få tag i, för jag är ganska intresserad av vad Paul säger på scenen. Så är det någon som har den och vill skicka en länk, så får de gärna göra det. Eller berätta vad Paul säger om det är om gruppen Whitesnake eller om det är något personligt mot David Coverdale. Man kan ju till exempel skriva en kommentar i vårat YouTube-flöde. Och det gör man ganska mycket nu, till min stora glädje. Ja, du var lite glad över det, så. Ja, för det har gått ifrån att vi inte har haft några kommentarer alls. Nej, nu för tiden är det väldigt mycket kommentarer på många. Mycket positivt. Ja. Så det är alltid positivt. Eller att man säger, ni glömde det här, eller så rättar man till någon fakta. Ja, det är bra, det tycker jag är positivt. Absolut. Så att det är bra. Så då ska vi... Nej, vi kan inte förvänta oss någonting. Vi kan hoppas. Ja, nej, men det borde vi hoppas att Johan får höra det där. För det är viktigt, det vore jätteintressant att få höra vad Paul sa egentligen där. Eller jag har någon hela konsert. Har man hela konserten så tar jag den också. Har man så här mycket vinyler som du har där bakom, då måste man ju höra sådana där viktiga grejer. Vad sa Paul om David Coverdale? Ja. Det är ju jätteviktigt. Jag hånar inte dig, jag förstår dig. Ja. Nej, men alltså, han gjorde så roligt åt Michael Jackson på Animalize-turnén, så då tycker jag att då vill jag ju höra det här också, David Coverdale. Ja, han har lite dåliga vitsar ibland, man ska säga. När han blir arg på någonting. Ja. Det är som AC-pekaren, var det på 97 eller 96, någon av de här turnéerna. Då tog det skruv i Paul och han säger det ena och det andra och han sitter säkert och ångrar sig, så att det kommer lite sådär ibland. Det är när topplocket går. Och sen har vi våran kära I was made for loving you. Det var faktiskt Larry Mazer som tyckte att ni pojkar, ni spelar ju den jättebra på Crazy Nights-turnén, så varför fortsätter ni inte med den på denna turné också? Och det gjorde de.
Sen har vi en annan rolig historia, för vi vet ju alla vem Nico... Men då måste jag bara fråga, är det sen dess den har varit där? Ja, den var ju med sporadiskt. I England var den med på 92 på Revenge-turnén. Jag tror inte, nej, man spelade inte den i USA på Revenge-turnén. Okej. Men den finns ju på Alive 3. Ja. Är det en fuskis? Ja, det är en studio. Nej. Eller soundcheck. Det finns den låter ju jävligt bra. Nej, de spelade... Ja, det är därför den låter så jävla bra. Eller så har de tagit den från England, men det tror jag inte. På alla inspelningar har vi, och den låter ju inte alls så. Nej. Ja, den låter ju väldigt bombastisk på alla. Ja, det är många som tycker att det är den bästa versionen de har gjort, och det är väl kanske för att den inte är live. Va? Hörde du det, Daniel, nu? Den är inte live, säger Johan här nu. Nej. Tänk om du får äta upp det här, och tänk om det kommer någon som kryper fram. Den är live. Ja. Och då får de göra det. Men då kommer den inte från Revenge-turnén i så fall. Ja, han är säker på sin sak. Fast Marco, blir du lite ledsen nu när... Ja, för den är jävligt bra på den Alive 3. Den är bombastisk och otroligt bra. Den är riktigt bra för det, var den. Nej, den plattan är ju bra. Alltså hela... Ja, videon förstörde de med den här idiotiska klippningen. Ja. Apropå det, Revenge fyller 33 år idag. Grattis! Ja, när vi spelar in så fyller den 33 år. Här. Så att det är otroligt, 33 år sedan. Och snart man tyckte att Kiss gjorde någonting häftigt. Snart är det 40 år. Marco. Fy fan vad länge. Det var sista gången Vingmutten fick skriva med Paul och Gene då. Ja, och sen hade han ringlat färdigt. Ja, det är så sorgligt. Sen var det bara... Det är inte sorgligt. Nu ska jag säga, Berg, jag hittade din jävla grupp där med Vinn. Det lät ju inte bra. Du tog aldrig med den i Nej, den därför att jag vill inte att videon blir blockad, för han blockar säkert video. Jag får inte ta mina grejer. Så att jag kunde ha frågat honom åt dig, Marco. Jag frågat, jaha, känner du honom så jävla väl nu? Nej, men man kan väl fråga. Det var jag som intervjuade dig i Oulu. Ja, 1983. Kommer du ihåg vilket snö det var? Där, så frågar vi använder dina fina demos. Ja. Vi ska recensera honom så småningom, och det vill ju inte Daniel, men nu är det så. Och så kan jag berätta att jag brukar vara hundvakt ibland och kattvakt. Då blir han väl glad. Tror du inte det? Herregud. Vad är det du pratar med? Nu hoppa till Johan, rädda situationen här. Nej, men jag tänkte vi skulle prata lite grann om Nico. Den här otroligt långa, ståtliga italienaren som grundade Strike International Fanclubben. Nej, jag har inte träffat honom, men Nej, det var det jag tänkte på presentationen här. Ja, långa, ståtliga. Nej, han är inte lång. Han är Det kallar han för Super Mario. Ja, det är väl mer åt det hållet kanske. Ja, han springer där så pling, och så hoppar han. Han är lite glad person. Nu är ni lite stygga här, pojkar. Ja, nej, det är en hyllning till... Det är min lilla Super... Han är min lilla Super Mario. Alltid glad. Som i Dalhalla när man träffar honom. Han hoppar fram, ger en kram, har sina siffror att det blir 200 spelningar och alltihop. Och jag frågar, har du snott dem från Niklas? Nej. Han är imorgon så här. Idag är jag. Han ville ju ge siffrorna till Niklas, men Niklas sa, jag vill inte gå omkring med dem där. Nej, det förstår. Det är inte Niklas som går runt med siffror sådär. Nej då, jag har... högsta... Har du träffat honom? Nej, jag har ju tyvärr inte gjort det, men jag har ju varit var inte du i Dalhalla? Jo, men jag såg inte han. På första spelningen? Ja, var jag på första regniga dagar? Ja, det var den jag var på. Ja. Men hur kunde du missa honom? Han gick ju med sina jävla siffror där, ballonger. Ja, nej, jag såg inte han. Nej, okej. Ja, det var synd. Jag är otroligt glad och han kommer börja skriva till Destroyer nu. Härligt. Han kommer tillbaka. Bra. Vår egen Nico. Ja. Är det på engelska? Eller på svenska? På engelska kommer han skriva där. Spaghetti. Nu vart du konfunderad, för jag sa någonting helt annat än engelska. Men, han kommer skriva på engelska. Vad kommer han att skriva om?
Han har ju varit med om så jävla mycket så det ska du inte fråga. Vi kommer bli överraskade ut allt han kommer skriva om. Coolt. Det blir Return of Nico och Striker-generalen kommer med fanan i högsta hugg. Så han kommer göra en stor grej utav det och jag kan ju bara säga att nya Destroyer börjar ta form. Webbsidan transformeras med engelska menyer och snart kommer nya medlemskapet med massvis med fina funktioner. Härligt. Och det är då man kan bli supermedlem i Kiss Army Sweden. Ja, jag kan prata med Niklas om det är någon som vill bli Platinum-vän. Då kommer Marco och Bernt på besök och gör en podd hemma hos mig. Ibland tar de med Johan Wallin också. Ja, precis. Så är du Platinum-medlem. 10 000 på ett bräde, då kommer vi. Ja, absolut. Jag bangar inte. Ja, det var väl bra, det ska jag lägga. Tänk om det är någon jävel som köper det. Ja, då blir det jobbigt. Men vad fan, det här tänkte vi ju inte på. Nej men du, det blir jättebra. Då får vi titta på personens samlingar. Ja, du tänker direkt så. Johan, ta över nu igen. Men som sagt, vi pratade ju om Nico. Han var ju också över och tittade på Kiss i USA 1990. Det går rykte om att han fick pengar då. Ja, det är precis den historien jag tänkte ta. Ja, det är den du kommer till nu. Ja, han var ju titta på Kiss i Albany i New York. Tidigare på dagen så hade någon brutit sig in på hans hotellrum och stal hans videokamera och alla pengar, om det var $200 eller något sånt där. Så att han var ju såklart alldeles förtvivlad. Men eftersom han var El Presidente så hade ju han backstagepass. Så efter spelningen så fick han träffa Paul och Gene. Och Nico berättade den här historien för Paul Stanley. Som var ju alldeles förstörd och tyckte att nej men herregud, vi måste ju hjälpa dig. Så att rätt och slätt så fick han ingen ny videokamera, men däremot så fick han pengar. Så att han kunde, om det var att resa hem eller om han kunde fortsätta. För uppehälle och resa hem har jag för mig att han fick. Faktiskt. Så att Paul tyckte att usch då. Det var ju inget bra att du kommer till USA och så gör de inbrott på ditt hotellrum. Det är jättetråkigt. Fy fan vad tråkigt. Så förmodligen så kanske vi hade haft en videoinspelning från Albany. Ja, det är synd. Så, nu är vi alltså på... Sen ska jag gå igenom vilka spelningar. Men jag tänkte det finns lite roliga fakta om själva turnén. Jag tror att vi går till den 3 juli i Springfield. Där var våran Paul Stanley med om en bilolycka nämligen. I sin limousin. Hans limousinchaufför hade inget bälte på sig och inte Paul Stanley heller, utan det kom en bil och körde in i limousinen som gjorde att Paul och den här limousinchauffören ramlade på golvet och slog sig ganska rejält. Ja, han bröt väl några revben här för mig. Ja. Det spricker någonting med revbenen för det står broken på bandagen. Paul hade tydligen fått göra 14 stycken röntgen på sin kropp, både rygg och nacke. Han gjorde illa ryggen och nacken ganska bra. Så man hade en spelning i New Haven dagen efter. Den fick man såklart ställa in eftersom Paul var nog ganska blåslagen efter händelsen. Och även chauffören klarade sig, men han blev inlagd tydligen på sjukhus ett par dagar för observation. Så att det hade kunnat gått väldigt, väldigt illa det där. Men han klarade sig i alla fall och ska vi se vad jag hade skrivit upp mera. Så vi håller... Men han har några spelningar med det här bandaget som står broken. Ja, men det är nu ska vi se. Det är den 10 oktober i Jonestown i Pennsylvania. Där springer Paul in i räcket och knäcker flera revben. Men vad fan? Det var inte bilolyckan han gjorde illa sig? Nej. Det här är... Ska vi se, bilolyckan skedde 3 juli. Den 10 oktober springer han in i ett räcke på scenen. Det är därför han har det här bandaget över. Så att, och så står broken på. Och det är nog inte så lätt att hoppa omkring och sjunga. Nej, inte med revben. Det gör Nej, ont. jag vet, jag har spräckt ett revben och hade hostat samtidigt. Det var ingen bra kombo. Nej, för då rör det på så det gör ont som fan. Ja. Uff.
då går vi backa. De spelar ju på Long Beach den 14 september. Och där var faktiskt Mark St. John i publiken och tittade på Kiss. Vad gjorde han? Varför var han där och tittade på Kiss? Han bodde han var inte bjuden back. Nej, det tror jag inte. Utan han härstammar ju från Kalifornien. Så att han var han tyckte det nog var kul att gå och titta på sitt gamla band helt enkelt. Det var inte så att han var där med Anders Tegnes som hade fått en intervju med honom och sen drog med honom på konsert? Nej, det har fått fram väldigt lite om varför han var där, utan bara att han stod i publiken och tittade på bandet helt enkelt. Vilket var lite häftigt. Coolt. Att han var intresserad fortfarande av bandet är lite... Ja, de kanske var vänner. Ändå blivit så sårad som han varit. Det är ju 8 år. Vad blir det? Ja, det spelar väl ingen roll. Det sitter vi om du har blivit sparkad och satt på bussen. Ja, där sitter vi. Nej, men jag menar så här att då hade det ändå gått 6 år. Lite så tänkte jag. Ja, du var lite optimistisk. Okay. Vi kan ju dra lite grann vad man hade för så att säga förband. Och det är ju ganska stora band. Man hade Danger. Man hade Faster Pussycat. Jolene Turner. Slaughter. Vixen. Winger. Bland annat. Det är ganska bra band, många utav dem. Ja. Så jag tror att kombinationen med att Kiss hade ganska starka förband gjorde nog också att biljettförsäljningen gick upp. Det kan jag tänka. Det där var ju banden som var poppis vid den här tidpunkten. Så är det ju. Slaughter var ju väldigt stora med deras första skiva. Det förstår inte jag. De föll aldrig för mig. Gillar ni då, Slaughter? Nej, jag har väldigt svårt för... Det är någonting så... Är det hans röst som är så jävla gnällig? Eller vad? Nej, jag vet inte. Jag har en platta med Slaughter och det är... Är det den svartvita? Nej, färg. Det sitter en tjej som sitter fast på någonting och så ska det kastas kniv på henne och det är inte Chris som kastar kniv. Nej. Jag kommer fan inte ihåg vad plattan heter nu. För att jag hade den svartvita skivan och det var väl några låtar jag tyckte, men det var i alla fall ett band som hade fast. Vixen däremot tyckte jag om och jag kollar, Vixen spelar ju live fortfarande, men där är det ju bara trummisen kvar, va? Ja, trummisen är kvar. Alla andra är utbytta. Men de har ju bra, men de hade ju den här sångerskan ett tag, hon som hade en hit på MTV, Waiting for the Big One, och hette hennes hit. Ja, en blond sak som sprang där med och sånt här, och ingenting speciellt så, men hon var sångerska där ett tag. Nu har hon någon okänd som har kommit där istället, men låter bättre egentligen. Okej. Men de har bra musiker, basisten och gitarristen som är med. Absolut. Det är jättebra, men det magin, om man säger, det finns ju inte riktigt där. Det är bara trummisen som... Så att gillar man bandet och musiken så går det ju alldeles utmärkt att lyssna på den, så det är inget fel. De spelar bra och allt det här. Coolt. Absolut, jag såg här i mina anteckningar, vi pratade om I was made for loving you, att Larry Mazer föreslog för Paul och Gene att ni skulle spela den, och här hade jag skrivit att Paul och Gene hade beskrivit låten som lame. Det tyckte de ju från början, men då hade Larry liksom stått på sig och sagt, nej men kör den nu ikväll och så ser vi vad responsen blir. Och jag har skrivit att han hade skrivit att publiken went ape shit när de spelade låten. Ja, såklart de blir det. De har alltid blivit när den kommer. Så att det var väl det som krävdes för Paul och Gene, att få en bekräftelse för att publiken vill faktiskt höra den där låten. Och sen så fortsätter man med den. Alla säger den är så dålig, men sen står alla där och oar i alla fall. Så så är det ju. Så att du med Clifford, om du lyssnar här, så sitt inte och ljug här och spela tuff. För att du är skägg så gillar du I was made for loving you. Vi vet att du har alla singlar och Maxi-singlar med I was made. Han sitter där och sprättar upp i tv. Nu har jag fått den senaste releasen från Colombia. Ska vi snabbt lite grann gå vad jag tycker man bör
titta på eller lyssna på eller äga om man vill det också. Då är det ju Ashbury Park den 14 april. För där får vi ju Betrayed för första gången. Ja, det andra gången du gör reklam. Ja. Men det är bra att få liksom ett sammandrag på utav allting nu. Ja, men han gör reklam för Betrayed här igen. Betrayed. Sa jag verkligen att Betrayed är med på Ashbury Park i New Jersey? Säg inte att den ska ha släppts som singel här. Jag är osäker på faktiskt, Johan, om du sa att Betrayed var med på Ashbury Park. Jag upprepar mig gärna. Betrayed är alltså med den 14 april och den finns även på video så ni kan njuta av den. Jag tror det är 36 minuter tror jag det finns filmat. Aha, på en väldigt, väldigt liten scen. Klubben heter ju The Stone Pony. Så namn det också. Stone Pony, den stenade ponnyn. Ja. Och sen det är har bättre än fried chicken i alla fall. Ja, fried chicken. Sen är min nästa guldkalv, det är ju Reseda den 25 april där vi får Betrayed. Och så får vi även Little Caesar med Eric Carr. Och den försvinner ju sen. Så att... du berättade den enormt tråkiga nyheten där att någon sa... Att man tog bort den. Det var bra. Nämnde jag förresten någon låt med Gene som var... Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde det. Sen kan vi hoppa lite grann. Jag kan säga så här att de flesta konserter finns på ljudupptagning. Det är några som fattas i kortleken. Med varierande kvalitet också. Det finns de som låter som någon har spelat in på här i toaletten på 4:e våningen uppåt. Eller nere. Beror på hur man räknar. Johan, nämnde du möjligtvis det här med Betrayed? Ja, vi har ju Detroit såklart. Den 18 maj. Som vi alla har sett på video. Den är ju riktigt bra. Så får vi se Swingsen också. Jag ska ta fram mina egna. Jag hade en liten hög här. Det finns nämligen en rehearsals från Lubbock den 30 april som är på 2 CD-skivor och det är brända skivor med varierande ljudkvalitet. Sen hade jag i Middleton den 17 juni 1990 är också en fin härlig konsert. Detroit har jag ju nämnt. Den finns också på jättebra ljud. Då tappar vi den. Och så har vi ju sista spelningen i Madison Square Garden. Och
Den är ju tragisk på många sätt. Ja, och ni som kan Kiss-historien vet ju att Eric Carrs första spelning ägde rum på The Palladium 1980 i New York. Och han gör alltså sin sista konsert på Madison Square Garden 1990 i november. Som blir turnéns sista konsert. Det finns ett foto där jag tror att det är hans trumtekniker som har tagit en bild på baksidan av Eric. Där Eric lite grann, och det känns lite kusligt att titta på den bilden faktiskt. Och veta att det var sista gången Eric Carr spelade live. Och så, ingen visste det då. Nej, ja precis. Nej, det. Men ganska häftigt ändå att 1980 så var ju som sagt Kiss på nedgång i USA. Man spelar på lilla Palladium, fast så jäkla litet är det ju inte. Det ryms väl lite över 2000 tror jag. Så att det var väl ingen klubbspelning direkt. Nej, det är som klubben vid Fryshuset ungefär. Ja, nej men så att det var ändå en fantastiskt att han fick göra sin första konsert på ett lite mer intimare ställe, och så fick han avsluta sin musikkarriär på Madison Square Garden. Och dessutom är han ju New York-bo också. Så att det tycker jag, det var en fin avslutning tycker jag, att han fick spela inför en stor publik på hemmaplan.
Nu efteråt kan man ju säga att det var ju en perfekt bokning. Ja. Men det visste man ju inte då. Nej. När fick han reda på att han hade det där och fick? Om jag har förstått Loretta, hans syster, så började han väl få lite att han hostade blod och såna här saker. Att det kom lite grejer under turnéns gång. Att han inte riktigt mådde bra. Oj. Ja, men att han kände själv att det är någonting som inte stämmer i min kropp. Så jag tror att han hade väl varit hos en läkare, men man hade väl inte gjort den här riktiga grundundersökningen. För jag tror att det var efter turnéns slut som han mådde sämre och sämre. Och det var då man började och titta, vad är det här för någonting? Och då visade det sig att han hade ju cancer i hjärtat då. Och det är väldigt ovanligt att få det där. Ja, som sagt, han fick ju cancer på ett ställe som är väldigt svårt att operera bort. Det är väldigt riskfyllt ingrepp, ska man säga. Men han fick ju även en stroke också senare. Och han fick ju tydligen, jag tror han fick 2 stroke. Det var den andra stroken som tog livet av han. Så han var ju tydligen, han kunde ju inte kommunicera på slutet, utan han kunde ju bara sparka med benet när han svarade. Så att han var ju väldigt illa däran innan han så att säga somnade in. 41 år gammal. Det är ju ingenting. Det är ingen ålder. Och sen så verkade han ju vara en otroligt snäll och jordnära människa. Så att det är jättesorgligt, men han gör en fantastisk turné, eller hela bandet är riktigt bra där. Den enda som jag kan störa mig lite grann på, att det är lite märklig ljudbild när man tittar på live eller lyssnar på live-upptagningar. Ungefär som på Unmasked-turnén. Trummorna låter jättemärkligt. Men kan det ha varit med den tekniken som fanns? Ja, jag vet inte vad man använde. På piratinspelning, att det kanske inte var bättre. Men jag vet inte. De får inte ha fasfel helt enkelt. För att nu för tiden är det ju så himla mycket bättre alltihop. Men det vet väl Bernt mera som har sett dem på plats 1990. Ja, just det. Jo, fast jag var där. Jag spelat lite. Ja, jag har hört rykten om det. Kör Robert Trade också. Ja, fast jag kommer nog inte ihåg att jag hörde det. Men det var bra att du påminner mig så att jag minns. Men det som jag fortfarande tänker på med den konserten, det var ju fortfarande att på den här tiden så hade vi då, och det tänkte jag inte ens på då, och det var ju att i stort sett Vinnie Vincent Invasion var tvungna att peta ut Vinnie, bytte namn och sen har spelat i decennier efter det. Och jag blir lite så här, what if? Tänk om Vinnie inte var Vinnie utan en annan vinnare. Och de hade haft band från 90, 86 och framåt. Och fortfarande vara stora än i denna dag. Alltså det är så här, wow. Men det är bara min fantasi som det är så. Ni behöver inte ta del av den. Utan, Nej, och sen ska vi påtalas också att Paul gjorde ju en soloturné 89 där han dammade I Stole Your Love och Come On In Love Me, och det tog ju han med sig då till Kiss-lägret inför Hot in the Shade-turné. De öppnade ju med I Stole Your Love. Så att vi fick väl både moderna låtar och lite äldre låtar, så jag tycker att det var en ganska bra mixning där, precis som man fortsatte med turnén efter Revenge, där man spelade 80-talspärlor och 70-talspärlor. Det blev liksom en bra kombo. Det var bara synd att den inte kom till oss här i Sverige, men den hade nog kanske aldrig kommit och fått ställa in i alla fall. Vilken fantastisk tripp i alla fall det här har varit. För det här är ändå en turné som jag tror vi pratade om det förut, att det här är inga svenskar utom då de här som nu hade börjat åka till USA för att se på turnéer som... Ja, det var ju rätt så många svenskar som åkte i alla fall dit över och började titta på konserter och förstod att man kunde göra det.
och vågade ta steget. Och det gällde väl att få ihop ekonomin och komma till en viss ålder, då underlättade det alltihopa. Och det som jag tänker på med bandet, så var det ju så sorgligt, för att det var ju under så många år som de aldrig kom till Europa. Och i och för sig, nu var ju jag inne i min koma-djungel, eller vad det nu heter. Ja, men oavsett om du var i koma-djungeln eller inte, så är det ju förvånansvärt. Och någonting stoppar, någonting tycker inte att det är värt att ta den ekonomiska risken. Ja. Fast det är ju som vi har diskuterat, att det istället för att ta av sminket som de gjorde 83, så kanske de skulle ha åkt med Creatures of the Night-turnén till Europa. Men det gjorde de inte, för de hade redan beslutat att sminket skulle bort. Och samma med Asylum, vågade inte, för de tyckte att den vart inte den stora försäljningsframgången. Men vi hade ju velat se dem. Ja, jag är helt övertygad om att det hade kommit 5-6 tusen på Hovet på Asylum-turnén. Helt övertygad, för Kiss var riktigt het 85-86 i Sverige. Så att, och samma sak tror jag Hot in the Shade. Ja, det var ju massvis med folk 88, och det var ju ingen fel där. Och sen när man har hört rykten och hypar det här att man spelar gamla godingar igen. Ja. Det hade ju bara gjort... Då hade man ju tyckt att skit detsamma om de spelar Betrayed. Men nu kan jag få se mina gamla I Stole Your Love eller något sånt här. Ja, men absolut. Det är ju redan höjdpunkten. Ja, så är du nöjd. Jag tycker det var en riktigt bra då kan man ta Betrayed också. Så okej, spela den där nu då. Gillar inte du Betrayed? Nej, jag har jättesvårt att hypa den där skivan överhuvudtaget. För att jag... Nej, alltså, Forever tycker jag väl bra. Hide Your Heart tycker jag är riktigt piss. Så du känner för Betrayed på samma sätt som jag känner för I Still Love You? I Still Love You kunde de... Nej, jag är inte som du, att jag sitter och måste gå på toa direkt om jag hör låten. Det är jag inte. Så att jag kan lyssna på det, men det hela den här skivan... vad är det? Cadillac Dreams och nej, det... Och det bästa... Hela skivan är så fel och för mycket. De hade börjat sålla bort. Hur många jävla låtar är det på den där jävla skivan? Är det inte 18 eller något sånt där jävla? 15 var det. 15, det var ju tror att det var mindre än jag sa också. Men det är i alla fall 5 för mycket. Det här är i alla fall från den tiden. Det spelar ingen roll vilken tid det är, för låtarna är kass. Men Marco, det var på det här viset att fram tills de här plattorna så tänkte man, det här har vi pratat om förut också, så tänkte man i LP-tänk. 10 låtar, 5 på varje sida, de ska hänga ihop på något vis. Men nu, då hade man 74 minuter på sig och bara trycka in grejer. Ja, men det blir ju inte bättre bara för att man gör det. Nej. Ibland... Det är väl som dagens artister, de har ju lugnat ner sig på det där och gör lite mer sparsmakat och kommer inte mycket. Och, nej, det är bättre, för det var lite för mycket. Det är så mycket utrymme, nu ska vi fylla. Och så blir den här konstiga visorna. Så att, nej, den där skivan har aldrig legat mig varmt om hjärtat. Fult omslag också. På Betrayed? Nej, på... vad hette skivan här? Vad hette den? Hot in the Shade. Hot in the Shade. Ja, så jävla löjligt namn. Också jävla fings. Nej, fy fan. Titta, jag blir bara irriterad direkt. Alltså. Och den här bootleg-boxen han visar var ju bättre bilden. Ja. Fan, varför? Nej, usch. Nej, men som sagt man hade ju inga pengar, så att det är ju rena och skära demolåtar egentligen med lite finputs. Men jag är lite fascinerad. Det släpptes ju var det en 30-årsutgåva eller var det en 35 på en enkelvinyl? Varför gjorde man inte en dubbelvinyl? Ja, det kan man ju fråga sig. Men den har... Fast det är så konstigt. De är så dåliga i ljudkvalitet så det spelar ingen roll. Nej. Gjorde i Tjeckien extra mycket repor på. Ja. Nej, det är märkligt. Nej, men överlag så tycker jag att det är en jättebra turné. Bandet är tight, spelar bra. Jag gillar swingsen. Jag gillar skivan väldigt mycket. Jag vet att många inte tycker om den, men den ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och att det är ett värdigt avslut för Eric Carr, även om jag tycker att jag hade gärna sett han i bandet några år till. För jag tror att han hade mycket kvar att ge.
Absolut. Men nu vart det som det vart, men jag tycker ändå att det är en fin avslutning att han fick avsluta. Ja, det tycker jag. Det är I fint. Madison Square Garden, New York, där han kommer ifrån och hans första spelning var på Palladium. Att man knyter liksom ihop säcken på ett väldigt fint sätt. Börja på ett litet ställe, avsluta karriären på ett stort ställe. Ja, men ska vi ha dem som sista orden att det var Eric Carrs svansång? Absolut. Att det slutar där och man får minnas allt det positiva och tar det till sig sen. Ja. Så är det. Är det våra famous last words det här? Det är våra famous och vi tar en stilla minne och funderar på det och jag tycker det är rätt. Man ska inte glömma bort att han var en viktig del i historien. Absolut inte. Sen får man tycka, vissa tycker, men han har ju kommit att han inte är världens bästa trummis. Men det spelar ingen roll, han var viktig för bandet då. Jag tycker han var väldigt bra. Och passade in i den stilen som bandet var på väg till. Ja, för det gjorde ju inte originaltrummisen. Nej. Och sen kan man väl säga att Erik Singer passar ju sen in i stilen som kommer sen. Ja. Men hade Eric Carr levt, hur hade återföreningen sett ut? Det tål att tänka på. Ja, alltså, det är en så här riktig krusidull som man kan tänka på. Och ligga sömnlös flera nätter och fundera, hur hade det där sett ut Men egentligen? jag är ganska övertygad om att han hade fått vara med fram till återföreningen och så hade han fått lämnat tillsammans med Bruce. Ja. Och sen tror jag när Peter började bråka i slutet av Farewell-turnén 2000 så hade det nog varit Eric Carr från 2001 och till idag tror jag. Hade han accepterat det? Ja, men det tror jag. Bruce gjorde aldrig riktigt det. Nej. Men, Bruce säger att han vill inte ha sminket. Ja, det är någonting annat som klämmer i skon där. Jag tänkte Eric Carr hade ju en egen sminkning. Att då hade han hade en egen sminkning. Och... Ja. Men hade han fått behålla den? Ja, men det tror jag faktiskt. Jag tror inte att de hade målat upp honom som Peter Criss. Nej, det blir lite svårt. Ja, nej. Men det är what if, som vi säger. Det är what if. Och sånt där what if är ju Roger duktig på att skaka fram. Så att det får han skaka. Ja, nej, men det tål väl att fundera. Vi får väl göra en podd, en sån här runda bordsamtal om what Eric Carr. Ja. Och ta fram alla olika aspekter där. För det finns mycket att prata om. Så är det ju. Då så. En vacker dag. Då tackar vi för galenskaperna i bootlegs idag då. Ja, det är jag som tackar. Mr. Bootleg Crazy. Ja, Mr. Bootleg. Mr. Bootleg. Det där lät ju sjukt. Mr. Bootleg Crazy också. Vi tackar Mr. Bootleg Crazy här nu. Ja, så syns vi snart igen med något nytt tema. Nya konstigheter och nya bootlegs. Absolut. Så ha det så bra allihop. Hej då. Hej hej.